musik. Så, i alla fall. Tipsa er om något spel ni vill se jag spelar, för det finns många sådana här, vad heter det, sådana här spel, alltså spelstudior och sånt. Det finns väldigt många sådana här i Kosovo och då så borde man passa på att spela. Så ni kan skriva i kommentarsfältet vilka spel. Det finns vilka ni vill. Typ GTA, Black Ops och sånt där. Och det är på PS4 och så får man sådana fratelli typ. Och så, ja, det är väldigt roligt spel det där. Det är väldigt roliga spel där. Sen kommer vi gå ut och sånt och ja, äta och skit. Såklart äta. Ja, vi kommer ju äta på restauranger, inte sånt där bara hemma som man sticker ut. Kanske då. Alltså jag kommer ju äta hemma, men vi ska ut och så käka innan vi drar igång videos och sånt. Så ja, det var allt typ jag ville säga. Den där videon sa jag att jag skulle bli. Det kan bli 3 minuter, för jag vill bara säga en sak till. Ja. Och då får du ju bestämma vad vi ska göra där. Och sånt där skit. Så den kommer bli 3 minuter. Jag vet inte. I alla fall. Ja, titta. Ja.